sista hitet i klassen 12-13-åringarna. Och nu ska vi gå till identitet. Det är alltså 100 på banan nummer 1 får vi se Matilda Bergström som styr. Man har två Lisa Jarvik ifrån Västligt. Man har 3 Inga Larsson HPC. Man har 4 Lisa Nilsen Uddevalla. Bana 5 Leila Johansson Guttiga från Motala. Bana 6 det är Hybelen från Älvsborg. Bana 7 Elsa Sjöström Mast och bana 8 Matilda Skur. Senaste tjejen på 50 meter i sista minutet här då. Det är Lila Mörkstrand. Och 20 meter. Det var inget snack om det. Det här tänkte jag ta hem, sa Elvira. Och så ingår den helt på Röksländ och hon går i mål som segrare på tiden 1:01:59. Andra plats Isabella Rydal Karlstad 1:04:10 och tredje Henriette Dahle från Västern på 1:04:57.